läst där. Det är som att när Zigge börjar ta min nacken så. Det är ju precis det som Hugo gjorde. Han tar min nacken liksom för att visa att nu. Det är det man gör. Det är ju strupen eller vad det är. Ja, det gör jag ibland också. Det går så mot honom. Ja, men du går för fan, du ska inte visa strupen till jävla fotbo. Jag undrar vad vi har fått för jävla valp egentligen. Han verkar ju helt. Bögning för mån. Ja, väldigt. Jag tror han är dominant. Han ger sig inte. Han lever på det här att inte ge sig. Med tanke på storleken så dominant skulle jag säga mer dum i huvudet. Bra självförtroende. Ställa på honom Hugo. Han har satt sig på honom. Jag fick det på film. Han vill ha den. Ja, han är ute efter sig. Ja, det var en hus. Ja, jag vet inte på honom här precis. Den är liksom. Hur ser du nu? Ja, men jag tror han är trött nu på honom. Ja, han är trött på honom. Ja, han ger sig inte den. Nej, sluta och äta damm. Jag äter gärna dammet. Precis. Det är mycket energi. Dammsug. Ja,